Jag hittar digel också. Tapp, ja. Höger, mot mig. Höger, bakåt. Där, var, tapp. Smoke Tapperino. Åh, oh, tack. Tack för donationen. Och så bara... Men nu droppar man vapen. Spela död. Q. Q. Ja, det är precis som vi ser. Kan jag droppa glocken och ta upp en M249? Varför har man bara två vapen? Jag blir ledsen. Odigel! Ja. Off. Wow! Vem slåss? Det är Vibes som slår mig. Jag spelar ju! Åh, oh, fy vad hårdhänt du är alltså. Vad är det på med? Spelar! Oj, nej, jag puttade ner pizzan på golvet. Förlåt! Åh, oh, jävlar! Ja, här har vi... Eller, vänta. Oh my god. Varför kan jag inte ta upp den? What the fuck? Damn, vad den flyger! Varför får jag inte ta upp den? Åh, oh, ja! Sitter den fast? Seriöst? Jag kan inte heller använda pinnen. Hallå! Oj! What the fuck, Vag? Pizza! Det är en backflip, alltså. Den är, den är för tung. Ja, den är för tung. Hjälp mig, Bug. Ta upp den tillsammans. Åh, oh, jävlar. What the fuck? Bang, bang. Är skjuten i pizzan eller? Ja. Nej, jag skjuter redan 10 just nu. Dör din jävel. Ja, det är en pizza. Oh. Oj, där flög en pizza ner från den här gången. Aj, yeah. Så, här kommer jag till. Jag sköt pianot och var i vägen. Någon träffar mig. Jag sköt på pianot och du bara blablabla sprang förbi. Aj! Det var bara, aj! Jävlar, det brinner där nere! Vem försökte elda upp mig? Var det som kastade granaten? Jag kastade inget. Rädda mig, det brinner! Jaha, det var jag som var innocent. Wow. Va? Jag tror PM var den kanske. What the fuck? Nej, jävlar, vad rädd jag var. Jag sköt det bara för att jag tror... Vad fan är det för jävla eld? Någon som kastade incendiary? Jag trodde seriöst att det var du när du kastade granaten. Jag kastade ingen granat. Vad fan var det som kastade granaten? Ja, vem kastade den på mig då? Jag var för fan på dö. Hur sprang du? Någon kastade granat så sprang till du runt huset. Och så var det någon som... Nej! Vänta, jag ramlade ner. Nej, jag kom inte upp. Får du inte upp den? Nej. Hej, Bug. Hej! Ja, herregud. Hallå? Alltså vi måste göra någon lek hallå? Som man liksom kan försöka lista. Men vem är traitor bara för det? Ja, det tror du man sa. Jag är traitor. Vem är traitor? Jag tycker hallå? Att T känns lite misstänksam alltså. Jo, men jag har flyttat ihop det så jag han är ledsen. Han har liksom bytt vapen typ stup i kvarten. Jo. Jaha. Jag ska se vilken han kan röra er bäst med. Kan någon flytta på den här, vänta? Nej, jag tror det är T. Jag tror det är han då. Detta är vår... Our guy. Har du googlat då? Nej, okej, det var inte tid. Okej, det var inte tid. Nej. Okej, då var någon annan. Oh. Well, men... Nej. Är det du? Nej. Nej. Vag. Du... Du har väl en som försöker skjuta oss, du va? Ja, okej då. Ja, Ellen? Ellen? Det är inte jag. Jag sa det. Jo, det är nej! Det är dumme fan alltså! Best trainer! Nej! Gång, vänta, nästa gång Edin... Dog Dock? Ja! Ja, Dock dog utav mig för han kastade en granat. Jag tror... Det ja, får jag inte göra det? Jag vill se om hon var traitor. Hon dog ju inte. Ja, det var det där. Jag var det bara första rundan och du visste inte ens om att jag var det. Nej, okej. Åh, herregud. Jaha, vad ska man hitta nu för rolig vapen? Nej, jag är bra på typ få blamen från mig själv. Flytta på dig, Chokis. Jag ska fram.
Åka bil! Jag åker med! Badum, badum, badum. Är du där uppe på väg? Vad är det? Vänta, hoppa! Du har hoppat på mig! Nej, chilla! Oj, chill! Hopp igen! Chill, bil! Så! Nej, jag kommit upp! Nu ska jag fisa igen! Uff! Hoppa på mig! Ja! Ett och till! Så, och så hoppar vi upp! Nice! Yay! Du hoppar på trädet! Nej, jag hoppar på! Ramla! Hopp upp. Så där fick jag digen. Va? Ja, digen är jävligt rolig. Hur fick jag? Oh, man fick klampa. Nej, fan. Kom igen. Digen. Vad fick digen? Jag tror det bara finns. Elin, sluta prutta så härligt. Råkar jag slå till någon förut också? Han var länge röken satt i. Nu börjar han gå bort. Alltså, Elin... Jag flög in i väg! Det var så roligt! Ja, what the fuck? Jag flög in i väg! Finns det till sån här? Vad fan är det där? Har någon sån här discombobulary? Nej. Ja, vart är du? Här. Har vi ens börjat den här leken? Ja, har vi. Då, kasta! Kasta. Yes. Gå lite bredvid, inte på, för att flyga man ingenstans typ. Vänta. Oj! Oh, jävlar, du flyger grejer över här. Jag kastade precis en smoke samtidigt som ni gjorde det. Den smoken är inte här längre. Den är på taket. What? Vart? Vart då? Dit flög den. Vad fan är du? Vart är borta? Oh shit! Wow! Ja, det var fan imponerande. I helvete. Ah, finns det mer en sån här diskombobulärare? Kastat. Jag kolla. Jag hittade två stycken här borta. Du siktar på mig eller? Va? Ja, men varför jag måste titta vilka det är? Jag måste kolla namnen. Åh, oh, sorry. Det där är p-pillret. Ja, springer ner i källan. Ja, är det här källan? Det här är källan. Ja, det var det här hittade Bertil. Var nej, vad hette han? Då går vi ner i min källare. Hej! Hej, ta ti. Ta. Jag läser tab. Men sluta stå i vägen. Ja, det är svart. Ja, just det. Det var här du aktiverade upp. Jag ser bara dina glasögon, Elin. Nej. Ti, sluta. Du tar sikta på mig. Åh, helvete vad creepy det ser. Jo, men hur sätter man på ficklampa? Hur sätter man på ficklampa? F. Ja, oh, där. Hej, Elin. Du, Elin. Hur fan? Hej. Oh my god! Två stycken. Nej, men fy! Creepy motherfuckers. Aj, det där var jävla creepy. Den som dödade mig, det var ett snyggt skott. What the fuck? Men jag vad var det in den där kostnaden? Men lord. Okej, vi är innocent. Ja, jag då vet vi. Då vet vi. Men vart är din där kompis? Okej, den första vi träffar den skjuter vi. Det var återvändsfält. Okej, jaha, okej. Vänta lite, glöm det. Jag dog utan anledning. Nej, det var någon som gav till. Varför ledde jag vägen? Jag saken var det, jag dog och fan, ni var fem väggar ifrån, den andra var... Vänta. What the fuck? Hej! Vad skjutsar? Okej. What? Vad kommer han ut? Nej, ingenting där. Sluta hoppa till! Varför då? Du var i vägen! Mm. Okej, okay, ni går först! Fuck off! Okej då, jag springer! Där, höger, höger! Höger, va? Nej! Åh, lilla sniperfanskap alltså! Vem är vem? Ah, shit! Döda Dock! Nej! Bra där! Han får stå pers! Dock, hur dödar du mig? Jag vet inte, men på något sätt var du bakom mig, du gick om mig och så gick bakom dig och så gick du rakt fram så fungerade fram snipern och sköt dig i huvudet. Fy fan vad duktig är med sniper, varför? Ja, okej. Varför, när man hoppar och springer, då, det låter som en häst. Varför blinkar man är på tabulan? Kloppet är kloppet. Är det för att man har lågt HP? Elin, det låter inte som en häst. Nej, nej. Nej. Om du klickar på det som space och så går du framåt hela tiden. Det är som en häst som galopperar. Det gör det fan. Ska vi köra med att man inte får prata? Jag kom på, det kommer inte gå. Aj!
Men under tiden man ska man. Ja. Dock. Jag väntade till någon skulle dö. Jag var redo att skjuta Edlin. Jag var nära på att skjuta dig tre gånger. Jag är inte på att manipulera än vad jag är på att försöka manipulera. Men du tog ju mycket HP. Mitt hus. Jag ska också ha digel. Annars så dör jag någon för det. Jag vill ha en digel. My house. Please. Jag har kommit ner. I'm begging you. Du kan få en smoke av mig. Jag kan få en smoke. Ja, jag har en digel. Jag har någon digel. Jag har en smoke. Det finns flera digels i mappen. Jag vet inte. Man ser om du går och klickar på den. Nej, det finns digel. Jag hittar bara pistol nu. Jo, jag men. Ett av massa, eller två diglar, om inte tre. What? Ja. Var? Vad är du? Here we have my house. Nej, de har sprängt ifrån honom. No one is coming. Vänta, är det här? Åh, jag hittade en digel. Nej! Okej, T, kom hit, jag ska döda dig, för jag ska ha en digel. Kom hit med den, din jävel! Jag har en pistol! Kom hit! Jag kan inte sprinta heller. Men inte så fort. Kom hit och döda mig då. Kom hit! Kom hit! Jag vill ha min digel! Kom hit! Kom hit! Vad tror du jag gör? Jag springer bakom dig. Kom hit! Men man kan inte springa snabbare i maskinen. Ja, kom hit! Du får inte med digel! Jag vill ha digel! Du har ju lätt! Tjena, Fe! Jag kollar bara på här. Ja, det är jag med. Jag har inte mycket HP kvar. Inte jag. Hallå? Vad fan, det var han! Ja, hade 10 inte hoppat så hade du skjutit den här huvudsvägen ner. Jag har 5 HP kvar! 5 HP! Det var inte så lätt att sikta huvudet med den där nu fram. Jag har inga skott kvar. Upp. Wow! Fan. Wow! Mappar du inte eller? Wow! Vänta! Ja, vi kan byta mapp. Minecraft! Oj shit, jag slog mig själv med Minecraft. Duktig jag. Jag vill inte ha makt. Minecraft! Usch, blä. Minecraft! Oj! Oj, jävlar för fan, jag är nu och stöttar dig för fan. Var någonstans i nedre skulle den ligga i så fall? Nej, men den kan ligga i nedre, den kan ligga i vanlig mark liksom, det är överallt kan ligga. Överallt? Ja, liksom det fanns en toalett på banan, du kan ligga där i. Toalett av alla grejer. Ja, överallt. Fy fan. Nej, kolla tornet igen. Jag kommer aldrig upp när jag hoppar. Alltså. Jag är redan där, så jag kan kolla. Ja, jag är också här. Är du i tornet? Ja, i tornet. Ingenting är där. Jag lyssnar bara den bästa låten. Men kom igen. Oh. Pink up the unicorn and fucking the rainbows. Jag kan kolla där jag hittade den förra gången. Gör du? Jag kan inte hitta upp härifrån. Jag vill inte ha en sniper rifle. Det var inte där. Sniper rifle. Jag vet inte vad som händer riktigt. Jag vill ha en sån där riktigt så pang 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 vapen. Men jag hittade den. Men nu hittade vi stranden, kolla det. Eller har du gjort det? Jag har redan kollat det. Ja. Det här har de läget ibland. Nej. Ja, men vi kollade där jag hittade den första gången. Ja, jag kollade precis där borta vid tränaren. Ah! Va? What? Vadå, vad hände? Jag hittade diamantblock. Stanna med bitch! Tidhålla mig! Vad håller ni på med där uppe? Jag kommer inte ut därifrån. Igen. Tantigt seriöst fast. Men son of a bitch! Vad fan? Jag bara, va? Va? Det var ju nästan solklart ens andra person som var där dödade det. Precis. Jag vet inte så mycket om vägen. Nej, vi är uppe i himlen någonstans och krutnar. Ja, vi håller på och skådar er. Vad du undrar kvar. Elin, hade du tur. Uh.
hade lite liv kvar, jag såg dock en bit bort och så stod jag bredvid 10 och så hoppade jag ner till självmord. Ja, jag försökte skjuta honom men det gick så jävla dåligt med, vad heter det, hagelpistolen. Den hade så jävla hög recoil. Yep. Det är inte precis som i Source, så att det är enkelt att sikta. Oh nej. Det var en gamla goda tiden. Det är det helt sig. Förvirrad du. Nej, oh, ja. Jag är så jävla vilse så jag anar inte. Nej! Jävla vatten, jag blir så less på dig. Jag kommer inte upp. Alltså, what the fuck? Elin, dock, andra hållet. Andra hållet. Elin, andra hållet. What? En liten mer action här. Ja, jag håller med. Det är lite roligt. Nej! Nej! Oh, yes! Oh, ett skott! Var det Elin som var traitor? Ja, för du sköt på mig. Ja, men jag trodde du hade dödat honom. Nej, Bang dog mig framför mig så såg jag dig. Jag säger det. Master manipulator. Ja, det är det säger i också. Så skjuter jag skott på och han bara, det är tid, det är tid! Ja, han var...